Oh, jag har fått ett inbjudningskort till Miss Beauty kalas och pyjamasparty. Jag måste sminka mig. Vilken färg på ögonskuggan ska jag ha? Jag tar blå. Jag tar min mega plush-mascara och default så det blir skitsnyggt. Vilken läppstift ska jag ta? Jag tar från Nicki Minaj-serien Angel. Jag tror jag är klar. Jag tar också min Dekey-parfym från Justin Bieber för att lukta gott. Nu går jag på festen och party loss! Ayo, det här kommer bli grymt. Träffa alla fina followers och gör det jag älskar. Dansa och sjunga med mina boys. Jag är Zlatan Ibrahimovic och jag ska göra en bicicleta utanför straffområdet. Jag ska finta Messi och Neymar på en gång. Ja. Det är inte alla som blir 487 år. Undrar hur min stensamling mår. Ja, det har ni nog ganska bra, tror jag. Det är ju trots allt 1,723,453 stycken. Åh, vilken vacker dag. Blå himmel, grönt gräs. Helt perfekt. Vad kan man göra? Jag vet, gå ut och gå eller springa. Åh nej, fåglar kommer, jag måste nog springa. Åh nej, de bajsar, jag måste springa snabbare. Jag vill komma ut från fängelset. För jag längtar efter morsans bullar. Jag tänker aldrig mer göra brott. Nybakat kött. Gott, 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 gott. Nu ska hon dö. Jag undrar om hon har husdjur. Hoppas inga hamstrar. Jag ser någon i fönstret. Vem är det? Han har vapen. Hoppas alla kommer gilla min nya låt jag skrivit. Jag ser fram emot mitt samarbete med Avicii och Prince Vibes. Hej, jag är beredd att sjunga och dansa. Jag ska ta på mig de finaste kläderna jag har. Jag ska sminka mig och göra mig snygg och träna på min låt. Min konsert kommer bli grym. Jag har bakat en tårta. Och det är till mitt barnbarn som fyller ett år idag. Åh, vad jag har längtat efter att få åka dit och träffa alla nära och kära. Det är jätteroligt att vara mormor. Nu är det dags att åka. Åh oh, nej, det kan man inte hinna rädda om. Men vad är först lärarlaboratorium? Åh, här är det. Det kan man se sig. Okej, nu går jag in. Oh my god, nästa år ska jag gå till Justin Biebers konsert. Behöver ni ett smink? Alltså, jag älskar smink. Smink är mitt liv. Jag måste vara perfekt. Åh nej, jag är sent i jobbet. Nu kommer chefen att bli arg.